Jag heter Adde Larsson. Jag har en funktionsnedsättning. Tillsammans med mediebyrån Daglig Verksamhet gjorde jag 2019 en webb-tv-serie om damfotbollslaget Kopparbergs Göteborg FC. Det resulterade i dokumentärfilmen Den blåaste himlen som prisades på den italienska sportfilmfestivalen Palladino d'Oro. Idag delar jag min tid mellan mediebyrån och uppdraget som pressassistent till BK Häcken. Det finns fler som är likhet med mig tack vare egen drivkraft och rätt stöd omkring sig. Fått möjligheten att kliva ur sin funktionsnedsättning, förverkliga sig själva och samtidigt göra skillnad i andra människors liv. I den här serien träffar jag några av dem. Här längtar vi klumparna. Där borta längtar vi uppgärna. Här längtar vi flapparna och ner. Sedan 2017 har John Ikonen sin dagliga verksamhet förlagd till Frölunda HC. Rollen som materialförvaltare har haft en stor betydelse i Johns liv. Sedan han för drygt 4 år sedan klev in genom dörrarna till Frölunda Borg för en provmånad. Men jag inte det är någon om jag slår den bilden i alla fall. Var du nervös i början? Ja, det var det. För jag kände ingen här. De visste inte vem jag var och de... Och jag visste inte vem de var. En månad och när jag kände dem. Och nu har vi blivit med en liten familj. Nervositeten är inte svår att förstå. Inte heller glädjen över att ha hittat hem i yrkeslivet. Att leva med funktionshinder är inte sällan komplicerat. Men i den tillåtande idrottsgemenskap som präglar Frölunda HC har John tillåtits växa. Brukar du gå och käka med de spelarna ibland? Nej, jag gjorde det med Lash förra året och vi en öl med varandra. Det är bra, gött. Men där har vi Nahu. Jobbet som materialförvaltare är mångfacetterat. Viktor Widlund, forward i Frölundas J20-lag, beskriver Johns yrkesroll. Det är mycket, stort ansvar. Man ska se till att omklädningsrummet är redo för match och träningar och att det ska finnas det material som vi behöver. Tejp och damasker, tröjor, allt möjligt. Ta hand om vattenflaskor, ut med puckar, tvätta framför allt in och ut ur tvättrummet väldigt mycket. Så att, och John är bra på det eller? Absolut, han är grym. Emellanåt kan jag bli trött på mig själv för att jag så ofta lyfter frågan om funktionshinder. Eller rättare sagt att jag behöver lyfta den. Det borde vara en självklarhet att se bortom funktionshindret. Men det är det inte. Därför är det så befriande när frågan om funktionshinder för Viktor Widlund och hans lagkamrater är en icke-fråga. Jag tänker inte på det överhuvudtaget utan han är ju en gubbe i laget och vi tar hand om honom och han tar hand om oss, tycker jag. Så nej, det är inget man tänker på. Vad betyder Mikael Ström för dig? Väldigt mycket. Han har hjälpt mig väldigt mycket. Det var, han, var det honom att jobba här. Och han är snäll och litar om jag gör det och jag gör det. Mikael Ström, ja. Som utvecklingsansvarig och chef för Frölundas hockeyakademin var det självklart att ge John chansen när han fick frågan. Absolut, skulle jag säga. Någonstans, våra värderingar och ledord handlar om att vi vill utvecklas och vi vill göra andra bättre. Och då kände vi att John passar in i vår verksamhet på ett fantastiskt sätt. Och ja, det var absolut en självklarhet för oss. Ser du några hinder i det vardagliga arbetet som har att göra med Johns funktionsvariation? Nej, vi väljer att se möjligheter. Och sen får man ju någonstans utgå från varje persons unika egenskaper. Och inte stressa fram någonting, utan hitta en väg där varje människa kan utvecklas. Och även för John då, hitta hans resa i vår miljö och bygga det långsiktigt. Och jag tycker vi har kommit väldigt, väldigt långt på den här tiden. I slutändan är det dock Johns inställning
som gjort att han har blivit ett stående inslag i Frölundas organisation? John är en härlig person, positiv och glad och kommer hit och vill göra sitt bästa varje dag. Och det är egentligen det man kan begära av varje människa. Så länge man gör sitt bästa så har man ju kommit väldigt, väldigt långt. Och det är, menar Mikael Ström, inte bara John som är en vinnare i sammanhanget. Hela föreningen har mycket att tjäna på ett inkluderande förhållningssätt. Ja, helt säker på. Att de allra flesta här inne, de kanske inte riktigt har förstått att alla människor är olika, utan de ganska unga, många av våra spelare, de tuffar på i sin miljö. Jag tror att de får tänka till lite grann, och det har de säkert med sig i sin egna vardag sen i skolmiljö och så vidare, värderingen att man måste respektera alla människor oavsett förutsättningar, oavsett möjligheter. Så att jag tror att absolut att det har en stor betydelse även hur vi utvecklas i vår miljö tack vare detta. Mikael Ström tycker att fler föreningar ska ta chansen att jobba inkluderande. Självklart, samhället behöver det. Vi alla behöver någonstans visa att alla människor är viktiga. Alla har en plats någonstans. Och givetvis så hoppas jag verkligen att fler vill ta den möjligheten. För vi ser bara fördelar. Vad är det bästa med att jobba med Frölunda? Här är jag själv. Alla ledarna är om mig för den jag är.